videon som ni kommer titta på nu kommer ni få se när jag öppnar, försöker räkna ut hur man installerar och jämför och grejer med min nya Brio. Jag vill vara jättetydlig med att det här är inte en tutorial. Det finns länkar till tutorial som andra har gjort nere i kommentarerna om det är det ni är ute efter. Utan det här är min upplevelse och hur jag hade det när jag skulle installera de här kamerorna, jämförelser och så vidare. Så jag hoppas att ni tycker det är kul och intressant, att ni berättar i kommentarerna vad ni tyckte och njut av denna video. Okej, testing. Det här är min gamla kamera. Min Logitech Full HD. Låt oss se vad skillnaden är när jag kopplar in min nya fina Logitech Brio Stream Edition 4K. Okej, nu gör vi bara en snabbis här. Så Brion är inkopplad. Den har sagt att den vill att jag ska starta om, vilket jag inte har gjort. Så nu gör vi bara en snabb flipp. Och så får ni bara se den istället. Där. Okej, så ni ser att vi har en annan vinkel på den. En helt annan färg. Jag vet inte om jag tycker att jag ser lite snyggare ut. Men det är ju extremt subjektivt. Jag ska dra kameran så jag ser mig själv ordentligt här. Som ni ser är OBS här. Och det konstigaste med den här, kolla. Dels kan vi bara jämföra lite snabbt. Ser ni färgskillnaderna? Men det är också att den här är helt fyrkantig. Eller liksom den är exakt tjock-tv-storlek. Och så kan det inte vara meningen att det ska vara. Okej, så nu spelar vi in via PowerTune istället. För att jag kan inte ha OBS öppet samtidigt som jag är inne i inställningarna här tydligen. Suckostan. Men nu är vi inne i Logitech Capture. Och nu tittar vi då på min Pro. För det här att funka så var jag tvungen att göra ett antal saker. Det första var att jag var tvungen att ladda ner och installera Logitech G-Hub. Så programvaran som kommer att installeras automatiskt med din Logitech-kamera, det är inte den du vill ha den som heter G-Hub. När du väl har det så behöver du först göra inställningar i din G-Hub och sen göra inställningar i OBS. Så det är ingen quick fix och så blir allting bara fantastiskt. Utan för att få det, om ni såg när jag bara slog på den direkt kontra nu och liksom mellanlägena jag har haft här, så får ni kanske en bild av hur stor skillnad det gjorde att jag gjorde de här inställningarna. Nu är vi då tillbaka så vi kan jämföra. Så här är Brion och här är Logitech. Ni ser mig nu i Brion. Jag är nöjd, jag tycker att jag ser ganska snygg och fräsch ut. Jag tycker om att det är varmare färger i videon. Och ja, men jag gillar upplösningen, jag gillar vidden jag kan få. Det jag ska säga är att det här var inte lätt. Det var inte bara så att koppla in den, byt, check. Utan jag var tvungen att ladda ner Logitech G-Hub. Gå in i Logitech G-Hub och ändra massa inställningar. Sen var jag tvungen att gå in i OBS
och ändra massa inställningar där. Så det var inte så att det bara var liksom trycka på en knapp, utan det är lite jobb. Men egentligen så ska du ju göra lite jobb med alla webbkameror, för att de är inte nödvändigtvis optimala. Och det här är ju en av grejerna som är bra med Brio. Alltså att den är så anpassningsbar att jag kan gå in i den här G-Hub-programvaran och faktiskt ändra saker. Som upplösning, hastighet, fokus och så vidare. Så att jag kommer lägga länkar till spellistan jag tittade på. För att förstå det här själv, så ni kan titta på det. Ni får gärna säga i kommentarerna, tyckte ni att det här var värt pengarna? Är ni impade, inte impade? Tror ni att det här kommer bli bra? Kostade under 2000, var det värt pengarna? Se fram emot att höra vad ni tycker, tryck gilla om ni gillar det här. Och så hörs vi snart igen. Adjö. Pytteliten uppdatering igen här med min Brio. Den är så mycket bättre. Den blir inte bara vit, den kan faktiskt visa texten på min ljustavla utan att det bara blir en stor vit. Vilket är fantastiskt, för att det gick inte med den gamla kameran. Vänta, ska jag se om jag kan visa. Kolla, man ser ingenting. Här, man ser. Här, man ser inte. Tjo! Mycket klart.